vad roligt att du tittar. Välkommen hit. Idag i samlingen så kommer vi börja med en berättelse. Sen blir det bön och dagens tanke. Och så avslutar vi med ett pysseltips. Nu är ju julen slut och kanske har du plockat bort julpynt och adventsljusstakar och så hemma och i skolan. Här i kyrkan ska vi alldeles snart plocka bort allt juligt. Men som tur är finns det kvar idag. För dagens berättelse handlar om när Jesus föddes och om de vise männen och Herodes. Det här är Maria. En dag när hon var ensam så fick hon besök av en ängel. Maria blev såklart jätterädd för hon hade ju aldrig sett en ängel förut. Men ängeln sa, var inte rädd Maria. Jag kommer med budskap från Gud. Gud har valt ut dig. Du ska föda en son, Guds son. Maria, hon sa, men hur ska det gå till? Jag är ju inte gift, jag har ingen man. Men ängeln sa, för Gud är ingenting omöjligt. Och Maria, hon sa, ja, jag vill göra som Gud vill. Låt det bli som du har sagt. Sen plötsligt var ängeln borta. Maria, hon var trolovad med Josef, snickaren. De skulle gifta sig när Maria hade blivit lite äldre. Och när Josef fick veta att Maria väntar barn, då tänkte han, åh, jag kan ju inte gifta mig med Maria. Det är ju inte mitt barn som hon väntar. Men så en natt så kom ängeln till Josef i drömmen. Och ängeln sa, du ska inte vara rädd för att gifta dig med Maria. Hon har inte gjort något fel. Det är Gud som har valt ut Maria att föda Guds son. Ta hand om Maria och barnet och kalla barnet för Jesus. Och på morgonen när Josef vaknade så kändes det som om en stor sten hade fallit från hans hjärta. Han visste att han skulle gifta sig med Maria. Kejsaren bestämde att alla skulle skattskrivas. Maria och Josef, de var tvungna att gå till Betlehem. För det var därifrån Josefs släkt kom. Där skulle de skriva upp sina namn på en lång, lång lista. Så att kejsaren visste vilka som bodde i landet. Och hur mycket skatt han skulle få in. Så de fick gå från Nasaret där de bodde till Betlehem. Och det var en lång väg att gå. Nu var Maria gravid. Hon skulle snart få lilla Jesus. Så det var jättetungt och jobbigt. Men de tog sig fram till Betlehem. Men när de var där så hittade de ingenstans att sova. Det var fullt i alla värdshus. Till slut så var det någon som visade dem vägen till ett stall. De sa, här kan ni i alla fall få det varmt och tryggt. Där kan ni få sova. Så Maria och Josef, de fick vara i ett stall där djuren bodde. Och just den natten så föddes lilla Jesus. Så Maria fick ta och linda lilla Jesus i rent och mjukt tyg som hon hade tagit med sig och lägga honom i krubban, djurens matskål. När vi har fått ett barn, då kanske vi sätter in en annons i tidning eller skriver på Facebook och skickar sms. För vi är så glada och vill berätta nyheten. Men vet ni hur Gud gjorde för att berätta att han hade fått en son? Gud tände en stjärna på himlen. Så att hela världen skulle veta att Jesus hade fötts. På en äng utanför Betlehem
hade några herdar samlat sina får till natten. Och skulle just till att somna när det plötsligt blev ljust som på dagen och en ängel stod framför dem. Herdarna, de blev ju lika rädda som Maria blev när ängeln kom till henne. För herdarna hade aldrig heller sett en ängel. Men ängeln sa, var inte rädda. Jag kommer med goda nyheter. I natt har en frälsare fötts. Det är Guds son. Gå in till Betlehem och leta efter honom. Han finns i ett stall. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som Gud älskar. Sen var ängeln borta. Och herdarna, de tänkte att vi måste ju göra som ängeln sa. Vi måste ju gå till Betlehem. Och de hittade stallet med Josef och Maria och lilla Jesus. Och de berättade vad ängeln hade sagt till dem. Och Maria, hon tog deras berättelse till hjärtat och skulle alltid minnas det. I ett land långt, långt borta fanns tre vise män. De hette Kasper, Melker och Baltzar. Och de såg den här stora nya stjärnan som hade tänts på himlen och förstod att en ny kung var född. De ville såklart gå och hylla den nya kungen och ge honom dyrbara presenter. Så de begav sig för att följa stjärnan. Och de tänkte att en kung måste ju vara född i ett slott. Så de gick till kung Herodes i slottet i Jerusalem. Och Herodes hade ju inte fått något barn. Men han frågade sina rådgivare och en präst om prästen visste något. Och prästen sa, ja, det står i våra skrifter att det ska komma ett ljus från Betlehem. Det kanske är där kungen är född. Och Herodes var en väldigt elak kung som absolut inte ville ha någon ny som kom och tog över makten. Men det visade han inte för de tre vise männen, utan han sa bara till dem, ja, gå till Betlehem och hylla kungen och kom sen och berätta för mig så att jag också kan hylla honom och ge honom presenter. Så de tre vise männen, de sa, ja, det ska vi göra. Och så begav de sig av till Betlehem. Kasper, Melker och Baltzar hittade till slut stallet och lilla Jesus. De gav Jesus sina dyrbara presenter. Det var guld, rökelse och myrra. Och den natten så drömde de att de skulle minsann akta sig för att gå till Herodes och berätta om barnet. För Herodes ville döda Jesus. Så istället för att gå tillbaka till Herodes så gick de en annan väg hem. Men Josef, han hade också förstått att de var i fara. Så Josef och Maria och Jesus, de flydde faktiskt till Egypten för att komma undan Herodes och Herodes soldater. Och i Egypten fick de bo några år i trygghet tills Herodes hade dött och de kunde komma hem till Nasaret igen. Vi ska be en bön. När man ber så pratar man med Gud, antingen med ord som hörs eller tyst i tankarna. Ibland så är man ju kanske orolig eller ledsen eller arg eller rädd. Och ibland är man glad, nyfiken, pirrig. Kanske har man en hemlighet som är rolig, något man går och väntar på. Eller tacksam.
Oavsett hur man mår eller vad man känner så kan det vara skönt att dela det med Gud. Nu kommer jag tända ett ljus för det som jag tänker på. Och så kommer jag tända ett ljus för det som du tänker på. Det här är ditt ljus. Och så ber vi Gud som haver barnen kär. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader vår. Amen. Tänk vilka äventyr Maria och Josef och Jesus fick vara med om. Först kom änglar till dem med budskap, sen herdarna och de vise männen med sina fina gåvor. Och sen flykten till Egypten för att komma undan Herodes soldater. Vilka äventyr! Och nu undrar jag om du har något drömäventyr. Någonting som du inte har varit med om men som du gärna skulle vilja göra och uppleva. Om du har det så kan väl du kanske rita en teckning, kanske skriva några ord till och skicka till mig. För jag skulle så gärna vilja kunna visa din teckning i en sån här samling så att andra får se vad just du tänker på och tycker om och längtar efter. Alltså ditt drömäventyr. Skicka gärna det till mig. Är du pysselsugen? Det är jag nästan jämt. Och dagens pysseltips är en stjärna. Kommer du ihåg stjärnan som ledde de vise männen till stallet i Betlehem? Idag ska du få göra en egen stjärna, om du vill. Med ett porträtt i mitten. Kanske en teckning eller ett foto av dig själv. Och sen lite ord runt omkring som beskriver dig på något vis. Fina egenskaper som du har. Eller saker som du är bra på. Du behöver kartong. Kanske från ett flingpaket eller en gammal chokladkalender eller något. Så behöver du färgat papper. Och det kan vara reklamsidorna i en tidning eller paketpapper eller något annat som har fina färger. Så behöver du sax och lim. Pennor som fäster på pappret du ska använda. Och så behöver du någonting att dekorera med. Kanske kan du klippa ut bilder ur tidningar. Eller om du har klistermärken. Eller glitter eller så. Så först så ska du limma fast papper på ena sidan av kartongen. Så att det blir lite färgglatt. Sen vänder du på pappret och ritar en stjärna på baksidan. Och så klipper du ut.
Nu är det dags att sätta en bild i mitten. Och då kan du ju rita ett porträtt om du inte har något foto. Så sätter du fast det i mitten. Nu är det dags att skriva snälla och bra ord om dig själv i de här strålarna. Och om du vill kan du fråga någon där hemma om de kan skriva ord om dig. Kanske är du bra på att rita. Kanske är du rolig. Kanske är du snäll. Kanske är du en bra kompis. Kanske har du bra fantasi. Kanske är du bra på att trösta. Kanske är du... kan man vara mer? Jag vet en sak som alla är. Värdefull. Du är ju värdefull. Kolla! Och kanske vill man ha något lite pynt på. Då kan man sätta på någon stjärna eller så. Eller något annat klistermärke. Eller om man har glitterlim hemma kan man göra fint med. Så om man har en lite tråkig dag, då kan man ju titta på sin stjärna och så kanske man mår lite bättre. Det var dagens pysseltips. Nu är dagens samling slut. Tack för att du har varit med. Jag hoppas vi ses igen snart. Hej då!